Hjärtligt välkomna allihopa. Jag heter Magdalena Malm och jag är direktör här på Statens konstråd. Om ni ser dåligt där bak så kom fram, för det finns redan 5 platser här också. Perfekt. Konst som skapar debatt. Väldigt mycket av den konst som man läser om som nyhetsrubriker, inte som recensioner. Det är ju ganska ovanligt, men den som man läser om som nyhetsrubriker handlar ju om konst som på något sätt äger rum i offentliga rum. Som ja, offentlig konst eller andra former av konst som också händer i de, ja, utanför konstinstitutionerna helt enkelt. Den verkar ha en förmåga att skapa diskussioner, reta upp folk, få dem upprörda eller på olika sätt liksom aktivera kanske konflikter som redan finns, som plötsligt då kommer till ytan och blir tydliga. Vi på Konstrådet här tycker att det är ganska intressant att fråga sig, varför blir det så här? Varför är det just den här konsten som skapar den här debatten? Det beror förstås på att det är en annan publik som inte känner till de koder som omgärdar konsten. Det finns någonting med institutionen som är ett slags citationstecken kring konsten. Nu är det här är revolutionärt eller det här är kontroversiellt, men vi vet det alla vi som går dit. Men när den hamnar på gatan, på torget, så finns inte de där stationstecknen längre, utan den blir en del av den verklighet som omger den. En annan intressant sak som händer med konsten när den är utanför institutionen är ju att den färgas av hela den situation som omger den. Till exempel den här bilden här. Vanessa Birds som fick ett uppdrag att göra ett verk för regeringskansliet i Oslo innan Utøya. Nu när det kommer upp så blir det stora protester, och de som jobbar i regeringskansliet är oerhört upprörda över att just den här bilden är där. Det är en jättestor bild som hänger längs en vägg. Den hade nog inte varit så problematisk om inte den här händelsen hade skett. Och hade den visats på en konsthall hade den heller inte liksom kopplats ihop med Utøya. Men nu när den befinner sig precis där så ändras ju hela läsningen av det här verket. Och det är väl det som gör att det är så otroligt spännande att jobba med konst i offentliga rum, för att helt enkelt man förhåller sig inte bara till ett konstverk och ett konstnärskap och en konstpublik, utan man förhåller sig till hela situationer, hela diskussioner, inte bara platser som i platsspecifik konst, utan situationen, diskussionen. Och det gör liksom att det uppstår de här laddningarna kring konstverken. Och jag har världens bästa panel här idag. Jag har Carolina Falkholt som är konstnär, som ni alla har läst om i olika debatter nyligen. Jonas Dahlberg som ju vann tävlingen för 22 juli-monumentet, som är både då i närheten av Utøya och inne i Oslo i regeringskvarteren. Vi har Lars-Göran Ståhl som är ordförande i kulturfritidsnämnden i Gävle. Och i Gävle har det varit många debatter kring offentliga konstverk som ni ju också har hanterat på ett fantastiskt sätt. Björn Wiman, kulturchef, är det rätt va? På Dagens Nyheter. Som ju och är här för att prata lite grann om vad, på vilket sätt spelar media in i det här. Nästan alla de här debatterna äger ju rum i media. På vilket sätt påverkar det hur de här debatterna utvecklas? Inger Höjer Aspemyr är intendent för förmedling här på Statens konstråd och har jobbat i väldigt många år med att stå mitt i de här diskussionerna och att hitta sätt att skapa dialog och att ta tillvara den här motsättningarna snarare än att ducka. Det kan man väl beskriva som är din huvudfunktion eller en av dina talanger. Jag tänkte att jag skulle börja bara med att ställa några frågor, och sen så är det ett samtal där ni alla är jättevälkomna att hoppa in. Carolina, har du lust att berätta lite grann? Jag vet inte, vi tog fram några bilder här. Den här till exempel, om du går tillbaka bara så vi ser vad den var för, eller kanske du kan berätta här. Övermålning, Nyköping. Har du lust att berätta lite grann om vad som hände här? Ja, jag fick ett uppdrag av Nyköpings kommun att göra ett verk i en skola som höll på att byggas i Nyköping. Och jag arbetar ofta alltid platsspecifikt när jag gör saker, så att jag bestämde mig för att utgå ifrån skolkorridoren på högstadiets tid, liksom de tydliga minnen av dels det klotter och samtal som rådde där då, med fokus på kvinnoförnedrande resonemang. Så att jag började, nu är inte de bilderna här,
Men jag började med väggen med att skriva de här orden på väggen och sen måla över dem. Och så det här är den slutliga målningen som sedan, när jag liksom kom tillbaka hem, fick ett mejl om att den är fin och har fina former och färger, men motivet passar inte riktigt. Kan du komma tillbaka och ändra det? Så fick jag. Och vad hände till slut sen? I... Det känns som att den här ramlar av. Mm. Så. Mm. Hur slutade det? Nej, alltså jag målar inte över den. Jag vet inte om de har målat över den. Senast jag såg den så var den barrikaderad med, alltså byggt brädor framför den så att den inte fick synas då. Så jag vet inte var de är någonstans med den just nu. Vad tror du det beror på? För jag tänker att när man bjuder in dig så vet man ju ungefär vad du är för en konstnär och vilka teman du jobbar med. Vad tror du är det som gör att man först vill ha det och sen säger så här, kan du måla lite hav eller något annat motiv? Eller vad? Jag tror det är det här samtalet som skapas. Någon som inte kan någonting om konst som bara uttalar sig väldigt kritiskt emot det. Och så blir det som en ekoresonans av de här personernas åsikter. Och så blir det någon slags allmängiltig. Och så kunskapsnivån kring det är lite för låg, tänker jag. Så finns det väl, för visst är det så att du också vill provocera till. Du diskuterar ju liksom hur ser man, nu hamnar om kvinnokön, hur ser man på dem? Är de bara symboler för pornografi? Att du vill liksom förskjuta den debatten? Ja, verkligen. Det är ju också en idé som jag tänker på ganska mycket just. Jag kommer ju från en graffiti bakgrund, rotad i graffiti och graffitimåleri, graffitikultur, men från det till att vara intresserad mig för institutionell konst så skapade jag som begreppet graffitta då, mitt emellan, dels som en kritik för machoromantiken inom graffitin också. Så där fortsätter jag att tänka kring liksom. Kan vi gå vidare till nästa? Jag vet inte om vi har en Kairo. Hur sånt här är så otroligt beroende av en kontext, och vilka frågor som är laddade på en plats är ju inte det på en annan. Vad händer när du byter situation helt och hållet och landar i Kairo? Jag fortsatte med samma verk, övermålning här, och jobbade med lokala konstnärer då i Kairo i samma anda, att vi liksom fortsatte plocka upp de här orden som förminskar det kvinnliga, eftersom i Kairo så är det mycket svårare på ett eller annat sätt att vara kvinna, speciellt ute på gatan, hur du klär dig, allting döms ut efter helt andra parametrar. Och det här jobbade vi med genom också skriva upp de ord på väggen som förnedrar oss och så. De hade stora problem med att göra det. Här är Khadija El-Gawaz som skriver ett ord som har förföljt henne. Och fast hon skriver det på hindu, för att hon, om hon ska skriva det direkt på gatan där, så är hon rädd att det ska möta allt för stark kritik, eftersom vi är i det offentliga rummet. Så hon skriver på hindu. Och sen målar hon över det då. Och alla deltagare skriver de här orden och målar över dem. Många vågar inte skriva direkt, så de skriver antingen på andra språk eller ändrar de bokstäverna i orden då. Så det är liksom själva slutresultatet av den här collagemålningen som är gjord av 5, 6, 7 personer, 10. Den blir liksom ett minnesmärke över förstörelsen av förnedringen på något sätt gentemot oss. Men där blev inte en debatt kring, liksom, kring det här hur man framställer en kvinnokropp. Föreställer jag mig att den inte... Nej, alltså det gick ju inte ens. Och jag, alltså där. Nej. Jag målade ju en liten fitta på hörnet där. En smal liten halv. Så. Men ja, nej, det hade jag, det var ju inte möjligt att göra det. Eller det var liksom på något sätt det första jag fick veta, att jag absolut inte skulle ens tänka på att göra på något sätt. Där har det ju förändrats mycket
efter revolutionen där såklart, hur du kan vara i det offentliga rummet och uttrycka dig, men att kvinnor tar plats där, det är ju ganska nytt på det sättet, just att bara finnas. Och också många målningar som är och som var där beskriver händelser, till exempel gruppvåldtäkter på gatan och sånt som sker och har skett kring och efter revolutionen. Ja. I det projekt som Per Andreasson gjorde inbjuden att göra för Statens konstråd, där han bjöd in 22 andra graffitikonstnärer på Söndrumsskolan, så var ju du en av dem. Och där skapade ju ditt verk en väldigt stor debatt. Här ser vi hela det skåpen på skolan här. Och där, jag vet inte om vi kan gå vidare och se var Carolinas del kommer. Och det var ju den här delen då med benen som ni ser där uppe till vänster. Och det var ju egentligen inte eleverna. Vad var det som hände där? Det var efter att, ganska länge efter. Jag menar, när målningen invigdes så var det någon politiker där som reagerade väldigt starkt mot att det var nätstrumpbyxor, var politikerns tolkning då, att ett könsorgan som bjuder ut sig, och att det var väldigt omoraliskt och sådär. Och det här uttalandet ledde ju till ett samtal om kring det här. För det första så tolkar det som att det är nätstrumpbyxor. Det är väl, säger mycket av den personens synsätt på det hela. Det är liksom ett svart hål med ben kring. Ja. Men sen var det ju en diskussion där också Inger var involverad och flera andra personer. Och nu är det väl så att de faktiskt liksom tar upp det här som ett ämne i undervisningen. Att de diskuterar synen på kvinnor och kvinnokroppen och så, att det har blivit en del av det samtalet som förs. Ja, men precis. Jo, men det tänkte jag ju på direkt först också i uppdraget. Att göra en målning på en skola och vad kan jag måla för att på något sätt vidga skolans kunskapsbas när det gäller liksom feminism och de tankarna kring just den åldern också. Som sagt, jag gick tillbaka till att själv gå på högstadiet och vad det är som är problematiskt kring det, och just att vara i den åldern och vara tjej är ju jättesvårt, för det är ju så ojämnt fördelat, könspositionerna och könsmaktsordningen framförallt. Så att jag tänkte att jag gör en graffitamålning, så kan det vara ett underlag till ett fördjupat samtal kring detta. Och det blev det ju också väldigt, väldigt bra. Att de åsikterna som den här politiken liksom säger, att ja, vi ska, den här kvinnokön, det ska bara bort, det vill vi inte ha här. Alltså det representerar ju ganska mycket, tänker jag. Så att de åsikterna finns. Ja, det är spännande när den här protesten övergår till någonting som faktiskt blir just en diskussion. Vi går vidare till Jonas Dahlberg. Juli-monumentet, heter det så? Ja, eller minnesplatser snarare än monument. Minnesplatser, kanske, just det. Vi står ju till och med där. Kan inte du, vi tar lite bilder här. Har du lust att berätta lite kort bara vad det är för någonting? Ja, det är ganska enkelt. Så är det någonting där jag har försökt att egentligen inte... Jag försökte göra någonting där jag inte, vad ska man säga, manifestera någonting annat än vad det faktiskt ska vara. Jag har försökt jobba med enbart att ta bort någonting istället för att skapa ett monument eller arkitektur eller konst som manifesterar sig själv eller någon typ av handens skapande utav det, utan jag har försökt att jobba enbart med ett borttagande, med ett försvinnande eller med den. Så det som jag har gjort är att plocka bort, sågar bort eller 3,5 meters snitt genom en udde som vetter ut mot Utöja, så det är en del av fastlandet. Sen så försöker jag att istället för att försöka förhålla mig abstrakt kring det och illustrera, som är ganska vanligt att man gör med minnesmonument eller minnesplatser, att man
försöker illustrera tomhet eller sorg eller någonting, så har jag snarare försökt göra tomhet. Alltså jag, istället för att liksom illustrera distans, så skapar jag en distans mellan att du inte når namnen som är på den bortre sidan. Istället för att illustrera sårbarheten i en ö, så gör jag en ö. Så att det är väldigt faktiskt och ganska lite egentligen som jag gör det, alltså i det. Jag tar bort en del av den här. Den delen som tas bort flyttas in till stan sen. Kan ta nästa bild här. Så att den hade blivit lite bakvänt här, men den delen som tas bort i materialet, den stenen som man plockar bort, den använder man för, som är ett ganska hårt grepp att göra. Den använder man för att konstruera minnesplatserna inne i stan sen. Så det som, alltså det blir ju någon typ av illustration utav de som har gått bort, de som inte fick vara med och bygga vårt samhälle, som sen, som man då runt regeringskvarteren så bygger man med den stenen som är liksom det borttagna. Så där blir det mer positiva platser inne eller mer framåtblickande platser kan man säga. Så. Sen så bygger mycket av, man kan backa lite till de andra, alltså mycket av besluten i att hur man, alltså när man gör det här snittet, handlar om att jag inte ville att man, det finns ett starkt drivkraft hos en när man kommer ut till den här platsen, att man vill stå och titta, man vill stirra ut mot Utöja. Man känner det redan när man sätter sig i bilen i Oslo och börjar åka ut, att man vill liksom titta på den här. Man, när man närmar sig så söker blicken efter ön. Och min första känsla när vi kom ut dit, det var att det inte är en bra blick man har på Utöja där. Man, det är en väldigt passiv blick, en väldigt, alltså, en blick som inte handlar om vad det borde handla om. Så en av de första sakerna som jag började tänka på med detta var att jag ville stoppa den blicken. Jag ville liksom, alltså, hitta en annan typ av blick då man snarare tittar in åt sig själv istället. Så det som händer är att man så fort här ser man, precis när man ser liten blick av Utöja där uppe, då leds man ner i naturen och in i landskapet och leds ner i den här liksom platsen som är rakt inne i snittet. Och där blir det en väldigt privat plats och en ganska vacker plats där man får lov att vara i fred med sin sorg. Man syns inte utifrån och man ser heller egentligen inte ut. Man har vattnet som flyter emellan och man har namnen på andra sidan, som blir någon slags de är onårbara. En av de starkaste bilderna man ofta ser med såna här minnesplatser är att man lägger handen mot namnet. Och det är det som det har varit en del diskussion om, att det greppet är ganska hårt, att man inte kan nå namnen här då. Sen så blir det ju, så får man inte glömma bort att just att man jobbar med tre platser, det ger också en möjlighet att jobba på olika sätt. Det finns ingen idé att repetera samma minnesplats tre gånger. Därför kan man behandla de här minnesplatserna väldigt olika, i typ av att det är en som kan få vara framåtblickande och mer nära. Det är en som kan få vara mer som ett öppet sår och ett någonting som vi absolut aldrig får glömma och som är mer fysisk på det sättet. Sådär. Och det här möttes ju på olika sätt. Jag tror att minnesplatser ju nästan alltid skapar debatt. Det vet vi från Estonia-monumentet, från veteranmonumentet som invigde förra året, att det finns en sån. Det är så otroligt laddat. Det var både anhöriga och de som bodde runt den här ön som var mest kritiska, var det så? Ja, det är mestadels, egentligen är det inte så mycket anhöriga som är. Det är media som har fokuserat på det för att det är en bättre story helt enkelt. Men det är de som har starkast
motstånd mot det är de boende runt området, alltså i det här området då, som är en grupp som har varit väldigt aktiva i att föra en del, alltså för att medialt gå ut med det och försöka stoppa detta. Sådär. Sen är det naturligtvis så att det är anhöriga också, men det är en grupp anhöriga, stöttegruppen, och de anhöriga satt med i juryn. De har varit med i hela den här arbetsprocessen på 2 år med att jobba med de här, så de står bakom detta. Men det är klart, det är med 4 000 stycken i den här gruppen, det är klart att det finns folk som tycker att detta inte är bra. Liksom. Det vore konstigt annars. Liksom, så. Och de som bor runt omkring, vad är det som de inte tycker om? Eller vad är de upprörda över? Det är en mängd olika saker där. Det är på flera, alltså vad ska man säga, det är en utav huvudgrejerna som det här är en liten kommun, det är 9000 personer. Det finns en stark, alltså i en liten kommun så finns det ett starkt motstånd mot de större, alltså den större huvudstaden och så vidare. Det är redan från början i att det finns någonting. De har inte blivit tillfrågade. Så de känner att det här ska vara i vår kommun, och det är ingen som har frågat oss kring detta. Så de känner sig överkörda kring det där. Det är en av de stora, den stora kritiken som finns. De vill inte ha en minnesplats överhuvudtaget, oavsett om det är min eller någon annan. De vill kunna... Alltså det som blir lite snett eller det som blir konstigt i den, alltså diskussionen, är att de vill kunna glömma och gå vidare. Det de inte tänker på är att Utöja ligger där. Det är omöjligt för dem att glömma och gå vidare. Det de inte tänker på är att det kanske inte är det man ska göra. Det är mycket, mycket olyckligt att det som hände, men det är inget man kan göra ogjort. Sen så det som är med en sån här minnesplats är ju som inte heller, alltså de boende tänker så mycket på det, att en minnesplats kan ladda om en psykologi i ett område. Alltså det kan hjälpa dem att gå vidare på samma sätt som det kan vara bra att gå i terapi. Kan det vara bra alltså att lyfta upp saker till ytan för att vända på någonting då. Så det behöver inte vara så. Deras kritik handlar mycket om att de vill inte titta på det här öppna såret och påminnas om detta hela tiden så. Det är ju intressant när man ser, det finns ju vissa verk som har varit så här liksom otroligt debatterade och avskydda och folk har varit upprörda, och sen så uppstår ju den här diskussionen som de gjorde i Söndrumsskolan eller som den dialog som du har haft där, och det är ju också ett sätt att förstå, vad är det här för någonting, varför har du gjort så där, vad menar du med det liksom, eller hur hänger det ihop? Och jag tänker att ibland är det ju också, de där frågorna är bra för att då får man också fram svar och argument och liksom förståelse, och att det är ett sätt att förstå någonting som faktiskt ändå dimper ner i ens närhet som man inte riktigt har bett om, på samma sätt som man gör om man går till en utställning som man faktiskt väljer att se. Och jag tänker att det är någonting med bearbetningen där som är... Det här blir ju en del, alltså när minnesmonument kommer upp så blir det ju en del av en sorgeprocess, alltså så, och därför, jag var inte helt förberedd på detta måste jag väl säga, framförallt inte på de boende, att den är ganska aggressiv i tonen som gör att vi inte kan svara riktigt, för det blir ovärdigt att gå in i polemik, så att vi får sitta, eller jag får sitta och vara ganska tyst och inte gå in och försöka förklara så mycket, för att det blir hela tiden att man hamnar i försvarsställning då. Men annars så är själva dialogen i sig och den diskussionen som pågår är ju egentligen bra. Alltså det är en del av en demokratisk process, det är en del av en sorgeprocess. Så att det är nog egentligen inga konstigheter i den. Sen så kan man vara liksom besviken på media som lyfter vissa frågor och inte andra, eller ger utrymme för någonting och inte något annat då, utan hakar i bara på, som får det att framstå som att det har varit en stor grupp, eller det har varit i media i Sverige har det varit otroligt mycket om att det är en stor grupp anhöriga som är emot, och att det är regeringen och KORO och Norska Statens Konstråd som har tagit ett beslut där de har valt att ta bort informationen om att de anhöriga har suttit i jurygruppen. Och att de har valt att ta bort informationen att AUF, ungdomsförbundet, har suttit i jurygruppen och bara sagt att det är regeringen och KORO. Och det är information som de har på i tv eller tidningar som de väljer att bara klippa bort, och sen så, det är ju tråkigt. Tack. Gävle.
Ni har haft flera stycken konst. Ni har ju, satsar ju mycket på konst och kultur, och ni har haft ganska många debatter kring offentliga konstverk. Vi tog fram ett par bara exempel här. Karin Elberg, Det femte elementet. Vi kan titta på bilden här. Den här skapade en väldigt stor diskussion. Stämmer det? Det stämmer. Och när det här avtäcktes då 2002, som också var ett valår precis som i år, så föranledde det en ganska stor diskussion i staden då. Den är så placerad så att den sitter i norra infarten mot centrum. Och då, på den tiden så räknar man med att det passerade 17 000 trafikanter dagligen det här verket. Och det vart, alltså när det vart avtäckt, så vart det en oherrans diskussioner i tidningar. Och bland annat så fanns det de som sa att de var rädd för att lägenheten skulle falla i värde för att det här konstverket har kommit upp. Det fanns de som ville flytta ifrån kommunen, och det fanns också de som påstod att vi slösade med skattepengarna. Den som kanske var mest kritisk, det var den person som då var ordförande i Moderata ungdomsförbundet i distriktet, som liksom gav en riktig salva till både konstnären och de politiker som då har beslutat omkring det här, som sa att de här pengarna, 700 000 som det kostade, har alltså räckt till att mätta många magar utav de uteliggare som fanns i staden. Vi ska väl också säga att det här konstverket är inte bara Gävle, utan det är också Statens kulturråd, konstråd, som har varit med och finansierat det här hela. Vad svarar man då? När de säger att hur många människor det skulle mätta. Vad säger ni då? Ja, alltså vad man får göra skillnad på, det är ju liksom, i det här fallet handlar det då om en konstverksinstallation som man då har beslutat omkring, och där också inte bara kommunen var den ensamma som var med, utan som jag sa också konstrådet fanns med det. Men det fanns också, när man då tar del av de här, så var det en hembygdsförening som tyckte att hur 17 kan man satsa på det här? Vi har begärt 60 000 för att restaurera en hembygdsgård som man då inte har fått. Så diskussioner, de har liksom funnits hela tiden, och konsten, ja, den är till för att skapa debatt. Sen kan man säga att när jag kom tillbaka 2008, då hade vi också fått in Sverigedemokraterna i kommunfullmäktige. Då kom de med en motion där man pratade då om stilren konst och så vidare. Och sen avslutningsvis så säger man det, att man vill att kommunen byter ut konstverket som är placerat i den norra infarten, just Karin Elbergs då. Vad svarar ni då? Ja, alltså det var jag som hade förmånen då i fullmäktige och svara, och beskrev ju processen, och samtidigt så ställdes ju också frågan gentemot då Sverigedemokraterna, som då sa i sin motion, om jag tar slutet, att konstverket i rondellen på norr ersätts av ett konstverk i stil med ovannämnda intentioner. Att kommunen vid framtagande av konstinstallationer tar till sig de intentioner vi berör i texten ovan. Men man har aldrig talat om för oss vad de egentligen handlar om. Va? Så att, om man då som politiker ska försvara konst i offentliga miljöer, vad har man för argument? Varför är den viktig? Ja, alltså för mig så har alltså konsten haft och har en viktig plats alltså i samhällsutvecklingen, samtidigt som den berikar omgivningen. Och går jag bara till gårdagens fullmäktigesammanträde vi hade i Gävle, så diskuterade vi någonting som vi kallar centrumplanen. Vi diskuterade utformningen av Gävle centrum. Och det var ett dokument på ett par hundra sidor, innehållande både bebyggelse, trafik och så vidare. Men i den centrumplanen så har också konsten fått ett eget avsnitt. Vi diskuterar alltså hur får konsten plats också i vårt centrum.
Ofta när det blir såna här debatter och så ibland så står politiker och andra skolrektorer och så upp för konsten, och ibland så duckar de för att de är rädda, och då är de ju oftast rädda för media. Alltså de är ju rädda för vad ska skrivas om det här. Och i sin tur sen, vad tänker medborgarna att vi är ansvarsfulla användning av skattemedel och så. Hur tänker du kring som politiker, liksom, hur kan man förhålla sig kring det utan att vara för nervös i de där situationerna? Ja, jag har ju sett då i min roll då som politiker och som då en stad med alltså lång erfarenhet eller ja, stort arbete med konsten, så har jag inte sett då större svårigheter att stå upp och förklara de här. Sen finns det väl givetvis, om vi fortsätter när vi kommer över på det andra, så visst finns det ju de som tar och vill ta politiska vinningar av det här. Vi har alltså i den västra infarten, också i en rodell, så har vi då ett konstverk utav Ingo Wetter, och som då heter Priapos trädgård. Och det handlar alltså nu tror jag att jag tar lite hjälp av den text jag skrev också. Verket av konstnären Ingo Wetter som har intresserat sig för Gävles park och trädgårdsstad. Priapos är den antika mytologin, en väktare av odlingar och trädgårdar. Och man har haft Priapos skulpturer i trädgårdarna. Och den målade man då röd. Och de var så pass fula så att man ställde dem längst in i trädgårdarna för att de inte skulle synas. Men de bevakade de här delarna. Och här är det då en park då, som då den här bilen står uppställd i. Och det är alltså en sån här jeep som skötarna i, de som sköter trädgårdar och så, åker runt i och som man då har ställt upp. Och här kom ju dels kritiken mot bilen att den var ful, men sen kom också kritiken att det var ingenting som konstnären har gjort själv, utan det var en del man har ställt där. Sen resulterade det i att det var förra året en av våra lokaltidningar sökte en konsthatare. Och man hittade till slut en konsthatare, en lärare på gymnasiet som man gick runt med i stan. Och bland annat så var ju då Priapos trädgård någonting som man hatade. Det här resulterade i att det tog politisk skruv. Och ifrån då kamrater i kultur- och fritidsnämnden på den borgerliga sidan, så sa då en av de moderata företrädarna att när de kommer till makten i samband med valet i år, då kommer man att på en lunchrast ringa efter en kranbil för att lyfta bort detta konstverk. Sen var liksom den diskussionen igång. Det är intressant, vi refereras ständigt här till media. Björn, vilken roll spelar media i de här debatterna kring den offentliga konsten? Alltså jag måste bara säga, när jag hörde Lars Görans begrepp när konsthatare, för att jag kommer tänka på hur just den offentliga konstens roll som på något sätt klämd mellan inte bara konsthatarna utan också kanske mellan konsttjatarna. Alltså om man så ser kulturhatarna å den ena sidan och kulturtjatarna å den andra. Det vill säga de kulturhatarna som inte kan hålla långfingret borta från kulturen och kulturtjatarna som inte kan hålla pekfingret borta från människorna då kanske. Skulle illustrera det här. Och det är den offentliga konstens utsatta position. Men jag tänker också när jag lyssnar på Carolina och Jonas här hur det, den första bilden av era två verk, hur de framställs i medierna, i tidningarna. Hur stor skillnaden är mellan den första meningen i notisen, i den första notisen som ofta, det är det du är ute efter, sätter igång de här bränderna eller de här debatterna.
hur stor skillnaden är mellan den formuleringen och det ni berättar om här. Och jag tror att hela den här kanske konflikten som offentlig konst ofta utlöser skulle väl upplösas till intet om alla fick höra er berätta om era intentioner och tankar, snarare än att läsa just den här första meningen att nu är det någon konstnär som har målat ett könsorgan på väggen i en skola igen, typiskt. Eller nu är det någon svensk som har kommit hit till Norge och sågat i Tuvenö. Typiskt konstnärer, så att säga. Jag menar, det är ju den första bilden som sprids. Och sedan så sker ju allt i en liten väl ritualiserad och inövad koreografi eller dramaturgi, kan man väl säga, i medierna. Det vill säga, den här första artikeln kommer, det första inslaget i tv, säkert i lokal-tv i ert fall också. Och man intervjuar upprörda skattebetalare, medborgare, grannar och så vidare. Och sen så kommer jag och mina kollegor på kultursidorna och förklarar att de som är arga har fel. För att det här är konst, och den som har gjort det här måste ha sin frihet att göra detta. Också om ni som bor bredvid eller har betalat blir upprörda, så är det konst och därför är det bra. Och sen så vänds då den bredare ilskan istället mot mig och mina kollegor, typiskt kulturjournalister. De ska alltid försvara det här elitistiska som någon annan försöker pracka på oss. Så att ungefär så brukar väl dramaturgin se ut. Och det jag tänker på och blir upplyft av faktiskt när jag lyssnar på er är just hur onödig den här dramaturgin är faktiskt. För att jag tror att kunde man få fram era intentioner, era tankar och så skulle... Skulle inte behöva ha det på det här förenklade sättet. Men hur kommer det sig att det är så sällan som man ser det i media? Alltså det är väldigt sällan som man ser ett en ingående liksom, där man intervjuar en konstnär om ett offentligt... Alltså Jonas Dahlberg fick en notis, så vitt jag minns, i Dagens Nyheter om det här. Och sen så var det liksom... Ja, just det, jag satt just och undrade vilka fasansfulla bilder du skulle visa här. Från, jag har lämnat dem. Jag tror att vi alla minns ungefär hur det här har sett ut i tidningarna. Mm. Att det var en liten notis om att Jonas har vunnit det här uppdraget för det här jättestora projektet faktiskt, som är ett makalös gestaltning, om jag får säga det. Och då är det en notis, och sen när det blir ett bråk, då är det liksom artikel efter artikel. Vad beror det på? Varför gör man så? Nej, jag tror att det är väl just för att det här lätt fastnar i en förutbestämd dramaturgi. Och skulle man säga något tillspetsat kring detta, så skulle man väl säga att det blir idag en större sensation om det inte blir bråk kring ett offentligt konstverk än att det blir bråk. Men varför, jo, men blir, det då inte. Varför blir det några nyheter? Det är ju en slags icke-nyhet, tänker jag då. Alltså eftersom det alltid är den här diskussionen kring den typen av verk, då är det ju ingen nyhet egentligen. Alltså, men man gör ju ändå ett val, tänker jag. Ni gör ju ett val att ni gör en liten notis om det här istället för att liksom den här förklaringen som du säger, om den kom fram. Ja, men då skulle folk kanske tänka på det lite annorlunda. Ni väljer inte det, utan ni väljer ändå att skriva om debatten och att folk är arga. Jo, men det, även det, på kultursidorna. Det där är ju den initiala reaktionen. Det som sker sedan i bästa fall, skulle jag säga, det är ju en läroprocess som är nödvändig. Du frågade Lars-Göran här vad och nyttan med offentlig konst, eller hur försvarar man som politiker offentlig konst? Och då skulle jag säga att i vår roll, när den lyckas som bäst i medierna, är ju att vara delaktiga i den här läroprocessen. Och den läroprocessen i mediala sammanhang tar sig ofta uttrycksformer i form av en debatt. Och ibland är de bra, ibland är de mindre bra. Men när de är bra och när de handlar om konst och belyser konst ur konstens alltså fulla uttrycksspektrum, så är ju konsten ett oslagbart sätt för ett samhälle att förstå sig själv. Kanske egentligen det enda. Därför att det är ett av få områden i dagens samhälle som gör
som aktivt som till sin natur gör motstånd mot den här alltså bokstavlighetens tidsålder som vi på många sätt lever i det här med ett polariserat tyckarsamhälle. Ibland lyckas det bättre, ibland sämre. Det är en bra formulering. Om det är ett samhälls, vad sa du, ett samhällssätt att förstå sig själv. Ja. Ja. Då är det klart att det brukar hjälpa. Ja, Birgitta Rubin. Birgitta Rubin och jag är konstnärvaktör på DN. Jag ville säga apropå det här med till exempel Jonas Dahlbergs verk. När vi skrev en notis så var det för att konstatera att du hade vunnit tidningen. Och sen kan jag berätta att vi tog kontakt med vår korre och planerade att vara med när själva verket skulle börja och skapas på plats så att säga. Det är samma problem när det gäller offentlig konst som när det gäller arkitektur. När ska man skriva? Därför att det är väldigt abstrakt. Man ser en rendering. Det finns inget verk att skriva om och bedöma. Utan det är först när verket finns på plats som man till exempel som konstkritiker kan bedöma hur fungerar det här verket och så vidare. Så att det är ju en lång process då från idé och rendering till ett faktiskt verk. Och samma sak med arkitektur. Det är jättesvårt att välja när man ska bevaka. Och vi kunde ju inte veta från början att det skulle bli en debatt om det här, så att säga. Då kanske det kommer, får vi höra så småningom, se den där. Inger, du har ju jobbat i flera av de här projekten där det har hettat till. Vad gör man då när man kommer i ett projekt, till exempel som i Carolina, någon har blivit inbjuden och liksom göra ett projekt och välkomnad. Man har alltid en referensgrupp med personer som är införstådda i det här och alla är representerade. Och så blir det ändå en oerhörd diskussion. Vad kan man göra? Jag tänkte berätta om ett verk i Vara som är ett litet municipalsamhälle på Västgötaslätten. Och det här är ett stationshus i Vara. Och det här är ett samarbete mellan Trafikverket, Statens konstråd och Vara kommun. Vara ser sig själv som en kulturkommun. De har ett konserthus som är väldigt fint. Men var också väldigt mycket debatt kring när det invigdes 2002. Vi var väl lite förberedda kan man säga. Det är den tyska konstnären Katharina Grosse som fick det här uppdraget. Hon hade samtidigt när det här invigdes en utställning på Arken. Hon har också ställt ut på MoMA. Hon arbetar ju väldigt mycket med att överskrida rummet och jobbar till exempel med färgstoft och skulpturer som går utanför både byggnaden och rumsligheten. Det här är ju ett ganska avancerat uttryck för en stationsbyggnad i ett litet samhälle. Men i det här fallet så vill ju också då samrådsgruppen, som vi kallar dem för, satsa på det här. Man ville helt enkelt göra stationshuset till ett konstverk. Det bildades Facebookgrupper emot det och framförallt innan det någonsin blev klart. Alltså man hade bara på skiss. Det första förslaget var dessutom att den skulle vara korallrött. Men det gick inte att göra sånt taktegel så att det blev blått istället. Att man ändå har lyckats med det här projektet tror jag beror på att man har jobbat så väldigt mycket tillsammans. Alltså vår projektledare Lotta Mossum, projektledaren i kommunen Anna-Karin Öhman, hade ett otroligt nära samarbete och även med dem då som var övriga beslutsfattare i det här. Och att vi hade mycket kontakt med konstnären också i det här fallet. Ja, vi skapade samtal. Jag tycker det är otroligt viktigt dels att då Lotta, vår projektledare, åkte ner och berättade om den här konsten och vad den hade för referenser. Konstnären själv var nere och var där ofta, ska jag säga. Oftare än vad hon brukade vara. Samtalet. Det är väl, jag tänker just det där, fastnade lite det här samhällets sätt att förstå sig självt, och det är ju, saker förstår man ju ofta genom samtal och dialoger, och jag tror att det som händer i de här, många av de här situationerna är ju att det är dialoger med personer som man vanligen inte pratar med,
Vi pratar liksom med varandra som vi gör nu om vad det här betyder. Men det här når det liksom ut till andra personer och då uppstår konflikter där. Och det är väl väldigt mycket, jag tycker att flera av er, liksom, du säger det, en del av sorgprocessen är bearbetningen. En del av att förstå de feministiska perspektiven eller hur vad gör sexualiseringen och kvinnokroppar med vad vi överhuvudtaget kan prata om längre. Visst finns saker vi inte knappt kan nämna för att vi kopplar ihop dem och så stänger vi locket. Alla de frågorna blir ju väldigt viktiga som diskussionsämnen. Jag vet inte om det är någon här i publiken som har några frågor. Ni är i alla fall välkomna att skjuta in dem. De här bilderna, för att bara säga det, de är från invigningen, vilket jag tror också var en avgörande faktor för att samhället skulle acceptera det här. Därför att de fick nämligen andra människors syn på det här huset. Alltså, man fick de andra människorna, de som var gäster, man fick resenärernas syn på det. Barnen hade jobbat med det här på skapande skolaverksamhet i kulturskolan med Katarina Grosses verk. Alltså det kom in på ett sätt ifrån sidan att det fanns de som uppskattade det här och använde sig av det. En annan fråga är ju, om man tänker sig den här konstverken, så är det är ju faktiskt så att man placerar verk där ingen har bett om dem. Så rakt framför någon på vägen till jobbet varje dag så ska man gå förbi någonting som man kanske tycker är fult i bästa fall, eller om man är kritisk. Men det skulle också kunna vara så att det väcker otroligt starka känslor. Jag gjorde en gång en installation med Marianne Lindberg-Dier på Götaplatsen i Göteborg, där Poseidon ropar på mamma. Och det var en kvinna som bodde i en lägenhet som blev oerhört störd. Och jag vet inte vad hon hade för relation till sin mamma, men jag kan bara föreställa mig att de där sakerna kan ju liksom krypa också under skinnet på oss på ett sätt som vi faktiskt inte överhuvudtaget har bett om. Och det spelar inte så stor roll då om det är konst eller om det är någonting annat. Var går gränsen? Liksom, vad kan man som konstnär göra? Vad är okej att göra? Vad är liksom, var har man trampat över? Ja, alltså det är väl mer upp till beställaren att dra den gränsen, tänker jag. Som konstnär så arbetar jag inte. Eller gränsen går väl också vid juridiken, kanske? I många fall. Om den ens går där, man kan väl också ta ett beslut om att inte att man behöver inte bry sig om den heller. Man kan ta också det beslutet. Ja. Sådär. Mycket, jag tänker hela tiden att mycket handlar om en förankringsprocess. Men det beror ju på hur man, om man vill, delvis om man vill ha diskussionen eller inte vill ha diskussionen. Mycket kan man ju, jag tror att man kan göra otroligt mycket ganska alltså störande konst om man bara förankrar det hyfsat väl från början. Och att de flesta fallen där det uppkommer den här diskussionen, som i mitt fall är väldigt svår, jag vet inte hur den är, men den är väldigt svår att vända när den väl har börjat. För att den har liksom tagit den första bilden i den som styr. Liksom. Och sen så går det liksom inte, det spelar ingen roll om jag har ju suttit där med de grannarna eller boende och berättat för dem. Men det spelar liksom ingen roll sådär. Utan den är, bilden är tagen. Hade man förankrat det och haft den diskussionen tidigare, då jag hade suttit och pratat eller några och berättat, så tror jag att man hade kunnat undvika jättemycket av det faktiskt. Sådär. Jag tror inte att det är för sent. Det tror jag inte. Eftersom jag jobbar med de här frågorna så kan man alltid ta en förnyad kontakt i att förankra ett verk. Men jag tror samtidigt att det är andra som måste titta på det här verket. Andra säger till de som bor på Utöja eller de som är kritiska att titta, jag ser det på det här viset. Jag tror att kanske, om jag får skjuta in där, vi talade lite kort om det tidigare, jag tror att Jonas verk är speciellt på det sättet att det rör relationen mellan Sverige och Norge också, och det rör ett norskt nationaltrauma. Och jag menar, blir första bilden, som du säger då, en svensk ska komma hit, jag menar, bara det väcker då negativa känslor, tror jag. Men jag tror att det är precis vad det jag försökte få fram tidigare också, att jag tror att om den här diskussionen sker före, så tror jag att väldigt mycket är vunnet, va? Och då slipper man, kommer man också ifrån den här fastlåsta dramaturgin efteråt. Ja, för det är intressant, för man kan ju tänka att det är som du säger, juridikens gränser, men det beror ju också på
syftena kan ju vara så olika. Alltså ibland vill man ju att verket väcker en debatt. Det är liksom själva poängen. Och då är media ibland kanske också ett instrument som man använder sig om man är skicklig på att spela på det instrumentet, så att säga. Om man förstår de mekanismerna väl. Och ibland så är det inte alls någonting man har eftersträvat, utan något som uppstår för att det inte är förankrat eller vad det kan vara för någonting. Kajsa. Ja, jag jobbar ju som kulturbyråkrat då i Gävle, men jag tycker en väldigt viktig aspekt av det här handlar ju faktiskt om, vi hävdar ju hela tiden det här argumentet med yrkesmässighet och vikten av att det blir med yrkeskompetens som fattar beslut och med att skapa förutsättningar. Och här måste ju vi självklart också fundera kring vad är det som gör att det skapas goda förutsättningar, det som Inger är inne på. Hur skapar vi en förankringsprocess och hur pratar vi om det och förbereder det lika väl som vi liksom förbereder de andra delarna i att arbeta fram ett nytt offentligt verk. Det är en väldigt viktig del. Och sen är också den här tidsaspekten, tänker jag. Offentlig konst har kommit till i en tid när man manifesterade makt och gjorde det för evigheten. Måste all konst finnas kvar hela tiden? Måste all offentlig konst vara för evigt? Eller kan vi också säga att den kan vara under en tid? Den är relevant för den här tiden och skapar debatt. Den måste inte vara kvar hela tiden. Birgitta Rubin igen. Jag vill fråga Jonas om debatten i Norge har liksom påverkat det och förändrat någonting i sak. För det finns ju också tillfällen när sådana här debatter faktiskt påverkar beställarna och politikerna också. Och konstnärer kanske tvingas att göra någon förändring eller så. Jag vet att du bland annat berättade i samband med det här att just de här renderingarna som man ju faktiskt inte kan lita på. Ja, det kan man ju, alltså däremot. Man får inte hela bilden av ett verk. Det är ju därför som man som konstkritiker inte kan bedöma någonting om man inte har sett det på plats. Och då sa du ju bland annat att de renderingarna har gett en felaktig bild. Alltså så, det är ingen på plats som kan uppleva det på det sättet och ha de vinklarna. Nej, fast delvis. Alltså jag kan två saker. En konstkritiker eller en arkitekturkritiker ska väl absolut kunna göra en bedömning även om verket inte är på plats, kan jag tycka. För det pratar man ju om. Nej, men man kan diskutera ett verks innehåll och ett verks potential och vad det gör och vad detta handlar om i ett mycket, mycket bredare perspektiv redan från början istället för att vänta tills något är klart. Angående de här renderingarna och sånt, det som har varit olyckligt i det här sammanhanget då, det är ju att de bilderna som visas, det är ju bilderna som jag har tagit fram för min presentation. Det är alltså vinklar som jag har valt där man visar. Det är inte så att vinklarna stämmer, det ser ut som det kommer se ut som det ser ut. Däremot så kan man inte stå på de punkterna där jag har tagit de bilderna, utan jag står på den tomten som, alltså i det 3D-programmet så står jag på tomten, markägarens tomt, det är en privat tomt, där kan ingen stå. Ställer man sig på tomten, alltså platserna där de boende finns, så ser man ju inte i stort sett det här verket. Och eftersom det är bara ett snitt, vrider man lite på det så blir det i stort sett osynligt. Och det är ju också väldigt svårt att kommunicera efteråt, även om de kora har varit väldigt snabba på att lägga ut de bilderna. Men det är liksom ingen som de har valt. Eller de väljer att lita på de första bilderna och så tänker de att eftersom jag hamnar i polemiksituationen när jag tar fram renderingarna från de andra på, så tänker de att ja, nu har han valt några vinklar som, det där stämmer ju inte. Så där är det ju lite olyckligt att man väljer att mina presentationsbilder är också de som kommunicerar med både med media och med de boende då, där man egentligen kanske skulle tagit fram ett bättre program för att föra en dialog med de i området som kommer möta detta. Men det finns ju inte tid till det, eller budget. Jag tänkte på ofta när jag sitter i diskussioner av den här sorten så kan jag uppleva att konstbegreppet är så otroligt begränsande. Att vi föreställer oss offentlig konst som en tavla eller en skulptur. Och här är det ju liksom, finns ju inget objekt här. Du har ju tagit bort. Du har ju skapat rumsligheter. Platser har du byggt. För dig är det ju ett måleri. Liksom, men väldigt ofta är det ju inte det. Det är en tanke eller själva diskussionen kanske egentligen lika mycket ditt konstverk som det som du målar.
Och hur ser det ut i relation till media? Liksom hur, eller det där som du säger, att det här är inte konst. Man blir upprörd över det, så hade man istället tänkt så här, att ja, men det här är liksom hur man ser en kvinna när man rör sig samtidigt. Då kanske man hade reagerat annorlunda. Och jag tänker väldigt ofta att vårt konstbegrepp, alltså samtidskonstbegreppet är ju väldigt användbart, men det är ju väldigt få personer som liksom, det är ju inte särskilt känt. Och att det traditionella konstbegreppet gör att saker verkar förväntan på vad det ska vara är helt enkelt väldigt problematisk. Och att jag tror att om man istället, när man kommer i dialoger där man istället förklarar vad det är som händer och vad någon gör och som ni har gjort här, då är det ju väldigt mycket mer tillgängligt. Och skillnaden mellan vad konstnärer arbetar med och vad en allmänhet förstår när man säger konst är ett problem. Och jag tänker fundera på det i relation till media. Liksom, finns det, hur är det möjligt att liksom förklara det på ett annat sätt? Björn? Ja, vad är en fråga till mig? Jag tror att vår konstkritiker på DN, Dan Jönsson, har skrivit en väldigt intressant liten bok som heter Estetisk rensning. Om ni inte har läst den så finns den nog fortfarande att få tag på, utgiven av tidskriften 10-tal. Där han går igenom en del av de här sakerna. En av de teser som han driver där är att offentlig konst, det finns ett kapitel om offentlig konst där som utgår från Stina Opitz rondellhund i Linköping 2006. Alltså ursprunget till hela, liksom, alla stora svenska konstdebatters moder. I den boken och i det kapitlet så driver han tanken att konsten i sig provocerar därför att det är en konstruktion som ger en individ möjlighet att ta plats i samhället på andra villkor än den kommersiella industrins villkor, det vill säga de villkor som styr reklamen till exempel. Alltså reklamen kan göra saker som konstnären inte kan göra, därför att vi förväntar oss, vi accepterar att samhället är uppbyggt på de villkoren, men vi har svårare då att acceptera en elitistisk konstruktion där en politiker till exempel bestämmer att Jonas eller Carolina ska nu få den här platsen och göra precis vad de vill där. Och det är själva meningen med allting. Och det är därför vi blir så svårt provocerade. Och vår roll i medierna i anslutning till det här, tror jag att det ligger någonting i det. Jag tror att vi som ska vår roll som kulturjournalister då i det här fallet att förklara detta i de debatter som ofta uppstår, det här fenomenet. Jag tror att vår förförståelse kanske ligger ett steg före ibland, att vi bemödar oss inte med att diskutera verket i sig tillräckligt mycket, utan vi utgår från allt fasansfullt som skulle hända om konsten inte fick ta det här utrymmet, om upphovsmannen eller upphovskvinnan inte fick sin konstnärliga frihet. Ja, vad skulle hända då? Det skulle bli ett förfärligt samhälle och ett slutet samhälle och allt sådant. Och det där, vi hoppar kanske ibland över själva diskussionen kring verket och utgår från det scenario som skulle bli resultatet om konsten inte fick den här friheten, helt enkelt, som jag i grunden är den som provocerar väldigt många människor. Var det begripligt resonemang? Ja, det tror jag. Den existerar ju liksom. Alltså sista gången det där hände. Ursäkta, Carl Dörken är inte jag, konstnär. Den här, när man gav en konstnär total frihet. Ja. Det var ju Tilted Ark i USA. Och det är ju ganska så länge sedan. Så att jag menar, idag så handlar det ju mycket mer om förhandlingar och beställare och juridik och liksom ganska mycket administration och byråkrati. Alltså. Så att jag menar, det där med konstnärlig frihet, för mig i alla fall, är ju liksom rätt så främmande. Alltså den hittar man ju på andra platser, kanske inte när man jobbar offentligt på det sättet. Alltså jag förväntar mig inte det, och det är heller ingenting som intresserar mig alltså särskilt mycket. Liksom, utan det som är riktigt intressant är ju ifall man kan förhandla fram radikala lösningar eller inte. Det är det som är liksom det intressanta. Katarina Grosse i Vara.
hon var väldigt glad över att hon fick göra det här projektet, därför att hon påstod också väldigt många gånger att hon aldrig hade fått en sån stor frihet som att jobba med det här. Och då menade hon att det har hon absolut inte fått i gallerirummet någonstans runt om i världen. Men alltså, tittar jag då som politiker på de här delarna, så vill ju inte jag påstå att jag varit med och liksom sagt att ett konstverk ska se ut så här, utan man ger ju ramarna och säger att här någonstans vill vi att det ska finnas. Sen är det ju konstnären som tillsammans med, åtminstone som vi jobbar med, brukargrupper och grejer, kommer fram till att det är det här vi då ska göra. Och det är ungefär som jag också sagt i debatter i tidningar hemma, när man har kommit in på det här. Likväl som man ska gå in till konstnären och säga att ja, så här ska du göra, så går jag inte heller till symfoniorkestern och säger att den här musiken ska spela, eller att jag går till biblioteket och säger att de här böckerna som ska köpas in. Utan att, att det ska finnas ett avstånd emellan alltså mig som politiker och dig som konstnär i de här frågorna. Det är liksom min känsla på det hela. Det är också, jag kan svara, jag glömde svara på det också. Det är ingenting som i den kritiken där angående just den här angående friheten, om det är ingenting som hittills har lett till att någon överhuvudtaget har varit och petat med verket. Alltså så, det är inte någon, politikerna håller sig än så länge helt borta från det, och ingen annan har överhuvudtaget försökt eller föreslå att vi ska ändra på någonting eller alltså på det sättet, utan det är... Däremot ska jag säga att det är nog så att när man jobbar med offentliga miljöer och breda publiker, men också kanske ännu mer liksom ett universitet eller något, alltså där man har en direkt motpart som man jobbar med, då får man ju, som vi som organisation måste ju hela tiden tänka så här, men hur maximerar vi konstnärens frihet? Hur, när vi har regler om upphandling och alla saker vi gör blir överprövade, nästan varenda sak vi gör, då måste vi hela tiden tänka så här, ja men hur ser vi till att konsten får den maximala utrymmet under de här förutsättningarna som den får? Och det är lätt, skulle jag säga, och jag tror att det också är när i regioner, jag tror att det kanske är lite annorlunda, som det är annorlunda i Gävle, men i vissa regioner så tror jag att politiken är väldigt nära de som bestämmer hur konsten ska se ut. Lund till exempel har ju varit uppe på tapeten. Och där tror jag att det är svårare att hävda det utrymmet. Och det finns en nervositet kring, tänk om vi blir fällda, tänk om det här blir ett fall, eller det anklagas för barnpornografibrott eller vad det nu kan vara för någonting. Där finns en nervositet, och där skulle nog säga ändå att man måste hela tiden tänka, de som är mellan, vi som är mellanhänder så att säga, som vi måste hela tiden aktivt tänka på hur vi maximerar det där utrymmet. Och på Konstrådet har vi ju precis just nu håller på att starta upp tillsammans med Eddie Mucka som har startat här, och Lisa Rosendahl som kommer att jobba med tillfälliga projekt. Och det är inte bara, det handlar ju om att konsten tar sig så många uttryck och det måste finnas mycket fler, mer större mångfald kring den offentliga konsten. Men det handlar också om att när man jobbar med ett tillfälligt projekt så kan man ta sig större friheter. Det är mer upprörande när något ska stå kvar i 500 år utanför min dörr, även om jag inte ens lever längre, än om det är där i 2 veckor och försvinner. Det kan man leva med, och då kan det vara så här, ja, det är en diskussion, men det är liksom, det är okej. Så att svängrummet för vad man kan göra när det inte ska vara för evigt, även materialmässigt på massa olika sätt, är mycket större. Och för oss har det varit ett sätt att om vi har den där fria utforskandet i mitten av vår verksamhet, då kommer vi bli påminda hela tiden om att vi måste maximera utrymmet för den här konsten som har lite tyngre förhandlingar att ta, helt enkelt. Vill du säga något? Jag ville säga apropå det här som du pratade med nervositeten hos politiker, och som man också kan se hos museichefer och så vidare. Och det handlar ju väldigt mycket om sociala medier. Så jag har jobbat i media i väldigt många år, måste ju säga att klimatet har ju förändrats ofantligt av sociala medier. Därför att liksom de här stormarna som uppstår, allting går ju otroligt mycket snabbare. Och accelererar och tar nya riktningar på ett sätt som jag inte alls...
kände igen för kanske bara 5 år sedan. Och detta måste ju också påverka så att säga, offentlig konst. Alltså att det så kallade debattklimatet är mycket, mycket hårdare idag. Och tuffare och liksom smutsigare. Ja, det handlar nog om att veta varför man gör saker hela tiden. Så mycket man någonsin kan, tänker jag. Jag tänkte på ett annat exempel. Jag vet inte, Eddie Mucka, om du skulle kunna. Jag tänker på Göteborgsbiennalen. För Göteborgsbiennalen, där var det ju Magic Bullet som skulle visats på Göteborgsoperan. Det är alltså en film gjord av allt bortklippt censurmaterial sen väldigt långt tillbaka. Det var en idé att den skulle visas på fasaden på Göteborgsoperan på natten utomhus. Och då hade de först sagt ja till det och ändrade sig i sista sekunden. Kan du berätta lite om det, Eddie? Sorry, I have to speak in English because even though I understand everything you say, I'm not good at speaking back in Swedish. First of all, I have to say that there is a slight difference in that example because that is not exactly a public art piece. That was a piece that was made in another context. It was made to be shown within, so to speak, a closed environment. I think it has been part of the Gothenburg Film Festival. And the suggestion was to put it out on the screen that is on the facade of the Opera House. There was an agreement to put it after certain hours, I think after 10:30 or 11, when programs in the opera were finished and also the time for announcing their program was finished, but also thinking of the content of the film. And then suddenly it was, as you said, that just the week before the opening, the opera decided to pull out of the project. And there was an ongoing discussion, but it again had to do with what was mentioned in the discussion here, the fear of how it would be reflected in the media. So there are some points that were mentioned in the discussion here that are important to think of, especially in the relation or the role that the media plays in relation to art in public space. Because after all, media seems to be the mirror of that public space. And at the same time, we heard the comment that today the social medias are so active and so fast that maybe don't give the time to media to react from a critical point of view, so to speak. And maybe this is the moment in which artists, institutions, and the media should try to rethink their position and should try to find the means of how to express themselves in relation to what art in public space causes. I think we are in this transitional moment in which we are all trying to figure out these means of expressing from our position, each from our position, the relations to what the reactions towards art in public space can be. But what is important is that there is a self-critical reflection as well, you know, not just speak and point out the problems, but also try to think what can we do, you know, like what can the artists do, what can the institutions do, and what can the media do? Thank you. I actually just thought it could be interesting also to hear from Eddie about the Tirana Biennale and the facade painting, which is a super public, super visible context in, but in a different country in a very different political context, and what kind of role the facades played in Tirana. In a couple of words, is that what happened a bit more than 10 years ago in Tirana is that we. A former artist decided to become a politician, and he became first minister of culture, and then he became mayor of Tirana. And actually he was a former painter, or a painter. And then as part of the interventions in the city within the mayor position, the city had undergone a lot of changes after the system change in Albania.
which means that a lot of the living blocks in the city that were built during communist time had completely lost their original architecture facades, because people started to do interventions according to their free own will. Whenever they got some more money, they made a bigger window, or they closed the balcony, or they opened something very unexpected. So there was no, the original architecture face of the buildings was completely lost. At the same time, in Albania, it doesn't work like in Sweden. There is no condominium structures that take care, like you have to pay every month some money, and this money at some point goes to repaint the facade when the building has gotten old. So these buildings were like really collapsing, the facades of the buildings, and the action of the mayor was to start repainting the facades of the building, of these buildings, and he started it on his own at the very beginning, because he was a painter. So he decided to start the project on one street and decided what would be painted on the buildings. But the logic behind it was that by painting the facades, they would be unified. All the interventions of the people that they had done, they would be unified. And it started and it became, of course, a controversy from a political point of view, especially because the opposition was very unhappy and tried to make a political thing out of it. Therefore, they decided to make an enquete or a questionnaire, which was very interesting, with the people living in the first neighborhoods where this was started. And it was a very simple questionnaire, and it had two questions. The first one was, do you like it or not? And the second one was, do you want it to continue? Nearly 63% of the people answered yes to the first question, we like it. And nearly 40 or a bit less than 40% answered, no, we don't like it. And in here, there is all the gray nuances of the political manipulation of the action. The interesting fact was that to the second question, do you want it to continue or not, 90% of the people decided, yes, we want it to continue, even those that were against it. And then at the second stage, then we were involved, at the time I was living in Albania and working within the framework of the Tirana Biennial. Therefore, in a moment, we decided to invite an international curator and international artists to paint on the facades of the city. And it became, I think, somehow, it became this important tool to change the image of the country, how you perceive a country, because it became very famous internationally. The works of these artists remained in the city, even though I think they have to do more to maintain them nowadays. And it became a practice that continued for a number of years. And Carolina, actually, I can say that is the latest or the last artist that has painted a facade, not in Tirana, but in the city of Durres, which is the second biggest city last year. I have to say, among an incredible rain that was pouring down all the time. Yeah, so yeah, that is another example how art can change the landscape and how people relate to the city where they live in. I'd like to just pick... förlåt, nu ska vi prata svenska. Jag skulle bara vilja plocka upp den här. Vad är det som man kan göra för att reimagine eller tänka om, formulera om hur konsten finns i de offentliga rummen eller hur den kommuniceras eller hur man som politiker tar ställning? Har ni några förslag? Alltså jag vill ta upp det som den här, jag glömt han. Ja, som du sa om mediernas roll och för även där mellan medierna och konsten finns ju också inövade positioner så att säga. Det är ju inte så bara att medierna är beroende eller står i en relation till konsten. Vi tror jag ofta just betraktar konsten, och då inte bara den offentliga konsten, som med viss fascination. Jag vet att Dan Jönsson i sin bok kallar det att vi betraktar konsten som lite en aristokratisk udda kusin som så att säga tar sig rätten att prata på ett sätt som vi inte är vana vid. Och det är vi fascinerade av. Och på samma sätt så tror jag kanske att konstvärlden eller konstnärerna har en relation till medierna naturligtvis. Också får man nog säga ett beroendeförhållande. Och mediernas sätt att tala är då annorlunda. Vi talar rakare, vi försöker få fram tydliga budskap,
raka rubriker. Och i det här spänningsfältet så uppstår ju någonting så, då som i sämsta fall resulterar i missförstånd och i jag ska säga kunskapsförstörelse, och i bästa fall resulterar i den här läroprocessen som jag talade om tidigare. Och jag vill bara egentligen upprepa det, att jag tror att den som egentligen har mest att lära sig i det här, jag ska kalla det för då, kusinförhållandet mellan medierna och konstvärlden, så tror jag faktiskt att det är vi inom medierna. Jag tror att konsten är, inte minst i den tid som Birgitta nu talade om, de sociala medierna som snabbt kräver ett på eller av, ett ja eller ett nej, ett för eller emot, så har ett bra konstverk har en helt unik förmåga att göra motstånd mot den här bokstavligheten och det här dualistiska tankesättet som kan bli resultatet annars. Ja, Inger. Jag tycker att det är så viktigt att man diskuterar konstens kvalitet utifrån hur medborgarna får delaktighet i det. Och då menar inte jag att medborgarna ska gå in och styra konstnärerna på det sättet, men att man får tillgänglighet till konstnärernas sätt att tänka sina idéer till exempel. Och att man inte fegar, att man fortfarande är modig som beställare, det tycker jag är oerhört viktigt. Jag tänker på fortfarande då Katarina Grosse. Det verket här i Vara, där som väldigt många var emot från början, där har ju helt vänt. Där är det så att det finns på vykort, man gör bakelser. När man talar om att turismen ska komma till Vara så har man stora bilder på att det här verket finns och alla ska komma dit. Så alltså, det blir som ett varumärke för den här platsen istället. Och det betyder att någonting har hänt. Katja Aglert. Nej, det var inte Katja idag, det var Lena Serafin. Vi har båda kort på. Ja, hej. Jag tänkte bara fästa vikt på någonting väldigt grundläggande. Och det är att vi talar om förflyttningar mellan olika former. Vi talar om det visuella och det textuella, och det kunde också vara det tonala. Och där ser ju alltid en förflyttning av inte bara innehåll, men att formuleringar också som uppkommer där. Till exempel, du tog idag upp det här med konsttjatare och konsthatare. Det kommer jag att komma ihåg resten av mitt liv. För att du kunde liksom väldigt kort på något sätt understräcka någonting. Där kan jag kanske själv önska att jag har svalt båda i mig. För att man behöver ju de båda sidorna för att kanske föda någonting. Men det som jag egentligen tänkte kanske ännu mer på var det att hur viktigt det är med debatt. Det vore ännu värre om det inte skulle finnas debatt. Och kanske att man kunde se debatten som någon form av agent. Debatten skapar ju också någonting. Precis som konstnärer skapar konstverk och journalister skapar artiklar och en hel tidning, så tror jag att debatten i sig också skapar någonting. Och det tror jag vore en väldigt intressant debatt, för det är en debatt om debatten, vad den skapar och vad den lägger emellan oss. Skulle vara intresserad att höra om den, vad ni tror är själva debattens potential att skapa. Jag ser det debatten som en form av social skulptur på något sätt. Att det ligger mycket i poetik i den, och även det tonala, jättemycket i debatten, så jag som jobbar mycket utifrån tonsätta tankar och arbeta visuellt utifrån dem. Jag tror att det är framförallt, och det gäller alla debatter, men jag tror att kanske debatt kring bra konstverk i synnerhet, att man kan aldrig veta vad det blir för någonting. Jag tror att hela diskussionen kring Anna Odells Kvinna okänd var ett väldigt bra exempel på det. Att det blev en diskussion om någonting helt annat än vad hon tror jag var ute efter. Och det blev flera olika diskussioner och de avlöste varandra. Och till slut så hamnade efter rättegången så hamnade i en diskussion till och med om juridik och om den fria journalistikens möjligheter att verka efter den här domen. Och det, jag menar, det är ju ett väldigt vackert exempel tycker jag på hur konstens enorma potential och just roll som katalysator i en kunskapsprocess för samhället. Alltså. Att det kan leda till vad som helst. Och
jag tänker också på det du sa, vad var det, en social skulptur. Mm. Tänker man ofta när man ser en sån här konstprocess, en konstdebatt eller en konstskandal, vad man nu ska kalla det, ta form. Jag tänkte på det precis den här eftermiddagen som det hade briserat då kring Makode Lindes, den här på Moderna Museet. Den eftermiddagen, om man satt och följde vad som hände på Twitter den eftermiddagen, så det var oerhört fascinerande. Där kunde man se hela det här komma. Men att det här sen skulle leda till, alltså ett halvår senare, var en del i hela den här diskussionen kring Stina Wirsén och Lilla Hjärtat och som är en diskussion, tycker jag, som i grunden tangerar det vi har varit inne på tidigare, nämligen synen på det självständiga konstnärliga subjektet. Det kunde man inte heller veta. Så att det är ännu ett sådant exempel. Jag tänker mycket på offentlig konst, offentliggörandet av konst. Alltså förståelsen när vi pratar om en bredare publik som inte intresserar sig för konst för att de inte förstår det, för det är så komplext och elitistiskt, att offentliggörandet av det sker också i och med debatten, så utökas det konstnärliga rummet med rubriker, tankar, debatter kring vad det är, och i det utrymmet så, ja. Men samtalet är ett offentligt rum. Ja. Alltså det är ju... Men hakar man på där och säger då de två vi nu tittade på från Gävle, det femte elementet och Piafos trädgård. Så alltså när man går in och liksom läser, man skaffar sig kunskapen omkring vad står de här delarna för. Kunna vi liksom få ut det till alltså kommuninvånarna så att man fick det här, då tror jag att man också fick en helt annan syn på de här konstverken än vad man idag har. Jag tänker ofta att det är någonting med det där, att det är klart att man blir upprörd när man inte vet varför någon slänger fram någonting. Och att det finns någonting med den här respekten också. Alltså jag tänker, Jonas, du jobbar ju jättemycket med att leva dig in i betraktaren i alla dina verk. Du, när du beskriver hur du jobbar, så, alltså nu när du beskriver verket, så är det så här, ja men det här händer när man ser, så här är blicken. Och då är det ju inte du, utan du är de som går där som ska vara med om det. Och jag tänker att det har väldigt mycket med det att göra. Att om vi tror att man vet allting innan, till exempel, som du säger, vi hoppar över ett steg. Och att det är någonting med att inte tänka, nej, de här vet inte, utan att tänka så här, vad vet de? För de vet en massa saker, de som inte kan jättemycket om samtidskonst. Men kanske inte precis referensen, men de vet en massa andra saker. Och vad är det de vet? Och jag tror att den inlevelsen, den grundläggande respekten, föreställer jag mig någon slags nyckel. På samma sätt som när vi jobbar med verk på olika platser, så måste vi som kuratorer levas in i, vad är den här situationen? Vad är det de tänker på när de går den här sträckan? De går åt det här hållet, men faktiskt kommer de inte att se det här perspektivet. Så det tänker jag att det är respekten, tror jag. Liksom, och det betyder inte att man ska sänka kritikaliteten eller vara mer slätstruken, snarare tvärtom. Men att inleva sig i, var är man någonstans och vem är det som tar emot det? Vill du säga någon? Det är både Björn och Caroline och Lars-Göran var inne på, men jag tänker att tidsutrymmet eller möjligheterna för att fånga mer komplexa frågor än det som är så här kortfattat på sociala medier, det är så otroligt svårt idag. Det är så många olika delar av de kulturella samtida uttrycken som kräver faktiskt både intresse, engagemang och en förväntad liksom mottaglighet. Och där har vi ju ett jätteproblem, inte bara inom konst- eller kultursektorn, utan generellt att engagera sig för mer komplexa frågor som tar tid. Och det där är någonting som jag funderar väldigt mycket på, just utifrån att skapa förutsättningar för ett öppet och demokratiskt samhälle. Så är den här kontakten så himla stark, och medias förändring är ju så påtaglig där. Vi diskuterar jättemycket inom vår kommun just hur vi kan använda sociala medier, men samtidigt är det någonting som man inte helt och hållet tycker är en bra framtid heller. Det finns utrymme för en fråga till. Eller kommentar, eller så, om det är någon som känner sig manad. Ja.
Ja, det är mer en fråga än ett påstående, men jag tycker att det är intressant att fundera över konstverket och diskussionen. Handlar diskussionen om konstverket? Eller handlar den om någonting helt annat som uppenbarar sig genom konstverket? För jag har varit med om att ha följt såna här diskussioner utan att någonsin ha sett konstverket. Och sen när jag väl går och ser konstverket så ser jag någonting helt annat som handlar mycket mer om mig. Så det är väldigt spännande, tycker jag, vad händer när diskussionen släpper loss som den gör nu? Vad säger den om vårt samhälle? Ibland kanske man inte ens vet vad är konstverket och så att säga, vad går skillnaden med själva verket och den process, den installation som konstverket ger upphov till. Jag ska bara avslutningsvis tänka, när jag funderade kring det här samtalet så kom jag att tänka på en, som jag tycker i alla fall, väldigt fascinerande och lite dråplig situation som illustrerar lite grann av konstens ställning i samhället. Och det är det här tornet som man har byggt i Kivik Art Center nere i Skåne, som ju, som ni vet, då har upprört inte bara insändarskribenterna och skattebetalarna i vanlig ordning, utan har upprört en annan person som ju ses faktiskt som själva inkarnationen av det fria manliga konstnärliga subjektet, nämligen Ulf Lundell, som ju har drivit en haveristisk process mot det här och som till och med, berättar han i en bok här, har haft tankar på att måla hakkors på väggen på det här tornet. Anledningen är, som ni vet, att han tänker sig att man kan se in i hans hus när man, om man då klättrar upp i det här tornet. Och han skriver då i den här boken En öppen vinter om planerna på att han avråddes från de här hakkorsen då. Jag avråddes. Nämnde det för några i ett telefonsamtal med min konsthandlare bland annat. Man reagerade helt utan humor. Jag fick sansa mig. Jag tycker idén var rätt storslagen, skriver Lundell. Jag tycker själv att hela situationen är rätt storslagen. Alltså som, inte minst som en slags installation, alltså med det här konstverket. Där själva inkarnationen av den fristående konstnären bor en bit därifrån och inbillar sig att de som klättrar upp i det här tornet inte vill göra någonting annat än att titta in i hans hus. Och jag har inte varit i det där tornet själv, men jag har fått berättat för mig att när man väl kommer upp där så är utsikten helt anslående. Och den tar verkligen andan ur. Jag vet inte om det är några här som har varit där uppe, men det är tydligen väldigt vackert. Och det, enligt det jag har fått berättat för mig så har man helt andra saker att titta på än kika in i Ulf Lundells kök. Och då kan man tänka på den här... det man ser är ju, så vitt jag förstår, havet. Det är lite grann som den här dikten av Göran Palm. Jag står framför Ulf Lundell. Där är han. Där är Ulf Lundell. Jag tittar på honom. Ulf Lundell? Jaha, det är som på Louvren. Ja, fint. Tack så hemskt mycket och tack till alla er. Det här är ju också ett samtal som pågår som bidrar till förhoppningsvis mer förståelse. Tack så hemskt mycket.